Ja, det är alltså de här fyra oansenliga burkarna som ska locka hyresgäster till stiftelsen Bostadens lägenheter på Umedalen. Och hittills har efterfrågan varit ganska stor på internet. Flera har ringt och kollat och det finns också hyresgäster som har sagt upp sig för att flytta hit och få anslutning. Och det är alltså den här magiska kontakten hyresgästerna nu betalar 180 kronor i månaden för att få. Sen är det bara att köra över hela världen med sin dator. Studentområden i landet har tidigare varit uppkopplade till internet. Men Umedalen blir alltså det första bostadsområdet för vanliga hyresgäster. Ja, vad är det du kan åstadkomma nu från en hyreslägenhet på Umedalen? Ja, jag kan till exempel gå in i ett varuhus i USA. Jag kan köpa en, till exempel en smoking. Och det är bara att trycka då på apparaten hemma här? Ja, just det. Jag måste veta mitt sätt att hitta dit. Men i övrigt så är det bara att trycka fram det. Och där tror du så att säga, hyresgästerna vill göra? Sitta hemma och trycka? Ja, jag tror att det är, vi är rätt tidigt ute här kanske. Men i framtiden så kommer vi att ha det här sättet att leva på i många hushåll i Sverige. 280 hyresgäster erbjuds nu internetanslutning som tillval, men redan finns idéer om anslutning i stiftelsen samtliga lägenheter i Umeå. Det bästa med det här är ju det att våra hyresgäster har nu möjligheter till den här nya teknologin. Man kan då sitta hemma, jobba. I princip så kan vi alltså använda det här och vara mot ett företag och ha hemmaarbetsplats. Det är väl en bit som jag tror kommer mer och mer. Du tror inte ni är för tidigt ute? För tidigt kanske. Idag känns det som vi är ju först i Sverige. Men för den skull så är jag övertygad om att inom några år så är det här helt allmänhetens grej.